Jag ska säga någonting. Då vill jag vänta på det. Vet att torsdagar har blivit så värsta, så nu varje torsdag. Sitt och koppla av. Nu varje torsdag är vet du att jag mår inte bra på torsdagar om du inte vet. Men du har aldrig sagt. Har jag inte sagt till dig? Du har aldrig sagt. Igår bara. Jag ska prata med, jag ska ta upp detta på måndag med dem jag är med. De personerna jag är med. Jag kommer ta upp detta på måndag om vad som brukar hända på torsdag, för att torsdag det är så det har Som vi... torsdag den är så katastrof nu så att ibland jag för att jag hittar ingen väg på torsdagar för att gå och känna mig bättre. Jag hittar ingen tanke för det är det som är problemet. Det är det som är problemet. Det är därför för på måndagar jag kan tänka så, det blir bra. Jag kan tänka så, det blir bra. Jag kan tänka så. För på måndagar allting, på måndagar allting jag gör man säger ja men det här kunde som ha gjort. Men på torsdagar det finns ingenting jag borde göra, har jag märkt. Men det som du kunde göra på måndagar, varför kan du inte göra så? För att torsdagar det är ingen bra veckodag. Det är faktiskt dåligt. När började du tänka så? Förra året, 9 november. 9 november 2017 var på en torsdag. Och när jag satt i bussen, det kom någonting på radio jag inte tyckte om. Och sen dess... Det kom någonting på radio? Vilken radio? Brukar du ha radio? Radio, det finns radio i bilen. Jag tror att torsdagar det är värsta veckan. Vet du att när jag var 10 år, jag ville fylla upp på torsdag. Men senare har jag ångrat mig att jag ville fylla upp på torsdag. För nu jag vill inte fylla upp på torsdag. Och den dagen jag är född, för idag är det fredag. Jag är en vecka äldre. Jag är glad att jag inte är född på torsdag. Och du säger att det var inte du som bestämde. Men vet du att din kropp har gett mig att jag inte är född på torsdag. Och jag är faktiskt glad för detta. Mycket glad. Jag tror inte det finns någonting som kan göra mig gladare än detta. Ja, det är bra. Men det är bra det här. Även igår det gick så långt jag var ledsen igår på grund av torsdag. Ja, men det gick över. Vi hade pratat och sen, eller hur? Ja, vi hade pratat, men jag var i rummet, jag vilade med. Jag skulle vilja på så länge jag kunde. Men när pappa sa till mig strax jag skulle gå till vardagsrummet, vet du att jag fick panik. Du använder stora ord. Hur kan du få panik? Hur fick du? För vet du, jag sov i rummet. Jag var där när jag sov. Och pappa bara kom till rummet och kallade på mig. Han kallade på dig att du skulle komma? Du kan säga nu, vi pratar nu. Vi ska bara diskutera så. Fast torsdagar, det kan inte fortsätta så. Igår, det var ett sätt för mig att säga ifrån att nej, nu räcker det. Igår jag sa ifrån. Igår 2 augusti 2018. Så vet du vad det första gången du har pratat om att du inte gillar torsdagar? Det är inte första gången. Du har aldrig sagt till någon. Igår sa jag ifrån. Ja, men igår var första gången. Att säga ifrån betyder att man visar en tillit. Jag sa ifrån igår att det räcker med sådana känslor, sådana sätt. Det räcker. För att jag har inte tid med att gå på det sättet. Vad sa du? Du har inte tid? Ja, nej, för att jag vill att det ska gå bra. Igår, det var faktiskt dåligt. Även jag gick ute med pappa. Vi träffade en flicka. Och allt detta jag berättar till dig, jag kommer berätta till Olle på måndag. Du gick ut? Vilken tid gick du ut? Jag gick ut med pappa när vi tog den vägen. Det var en flicka där. När var det?
det ute vid fönstret där, det var fläckar där borta när jag gick med pappa. När gick du ut nu? I förra veckan? Nej, det var igår. Igår du gick aldrig ut? Efter pappa hämtade mig från skolan. När ni skulle komma in? Mm. Men ni gick inte ut. Och en annan sak. Igår sa Lighty till mig att Ta det lugnt. han sa till mig Ta det lugnt. Sommar. Titta hur jag kopplar av. Ja. Jag ska säga en sak till dig nu. Lighty sa till mig igår, Sommar, snart ska du hem, snart ska du hem. Idag är det torsdag. Han sa så till mig hela tiden. Men du brukar gå hem på torsdagar, va? Och jag blev ledsen. Nej, jag får förklara. Pappa kom i korridoren, han hämtade mig. Han sa krama mig. Och jag kramade inte honom. Jag tror han tänkte jag kramade inte honom ordentligt. Och han frågade varför. Och du gör det inte ordentligt heller. Varför kom du så? Jag skämdes faktiskt. Jag skämdes jättemycket. Varför? För torsdagar, den Om du tar video, det kommer in. Så det är en jobbig dag i mitt liv. Detta året. Det är den jobbigaste dagen. Och du säger redan i augusti att torsdagar är... Men det började inte mer än 5 månader sedan. Men du har aldrig sagt till någon? Det började mer än 5 månader sedan. Du har aldrig sagt om dag? Du vet om siffror nu, det kommer dag också. Jag står där i korridoren uppe i den andra lägenheten. Där jag tar på mig skorna. När jag ska gå till roliga timmar eller jag ska göra andra saker. Jag skämdes faktiskt. För att? Jag skämdes. För att? Och detta berättar jag för dig på grund av att jag vet, du visar, det hjälper när jag berättar det. Jag skämdes faktiskt, jag säger till dig nu. Och det är sanningen. Du skämdes på grund av en dag? Nej, hur lite så till mig. Som snart ska du hem. Nej men han tycker det är roligt för dig, men du tar det... Han tror, för de andra är glada på torsdagar, de är glada. De är glada när det blir torsdag. De är så, idag är det torsdag. Men alla, det är torsdag för mamma. Imorgon är fredag, alla vi har helgen. Så därför man ser det torsdag och fredag, lördag, söndag. Så man har sin ledighet.